vi Kristoffer Linde här som är senaste tillskottet. Blev klar för Paralympics här i förrgår, va? Ja. Som fick ett wildcard. Hur har det här påverkat dig, Kristoffer, att du inte riktigt har varit klar? Det har varit jobbigt, självklart, när man inte har vetat vad som kommer hända och så. Men jag har kunnat träna på hela tiden ändå och kämpa med och verkligen tro på att jag kommer få det här wildcardet. När fick du beskedet då? Jag fick efter ett träningspass, ett förmiddagspass. Så några timmar senare satt jag på tåget upp till Stockholm. Och nu är jag här på träningsläger då med övriga delen av landslaget. Hur många, vad kommer du simma nu då under Paralympics här? Vilka distanser? Jag kommer simma 4 distanser. Ja. Jag börjar med 50 frisim och sen 150 meter medley. Och sen 100 meter frisim och 200 meter frisim. Oj, det blir ganska många distanser där. Ja. Vad har du för målsättning och vilka är dina största chanser? Ja, jag vet inte. Självklart så vill man ju vara uppe i toppen och kämpa om medaljerna. Men det är jättehård konkurrens, det vet jag om. Så vi får se. Jag tar den när jag kommer på plats och ser hur formen är. Och det gäller att pricka dagsformen och toppningen precis rätt också. Så finns det alla möjligheter att vara med och kämpa i toppstriden här uppe, hoppas jag. Ja, det låter jättebra, Kristoffer, och fantastiskt roligt att du fick den här platsen. Och vi önskar dig verkligen all lycka här nu och kör stenhårt här. Tack så mycket.